sjukt härligt att få vara här. Gud vad glad jag är. Det där introt kan man ju liksom inte få annat än energi av, eller hur? Har ni fått en bulle? Nej! Ingen bulle, katastrof. Okej, då tar vi den efter att jag har pratat. Hörrni, jag heter Jenny. Jag jobbar på Kicks. Har ni kanske har missat det? Jag ska prata lite om makeup or breakup. Handen på hjärtat, är det så att vi har kunden i centrum i alla beslut vi fattar? Har vi det? I alla diskussioner vi har, i alla möten vi sitter i, är det kunden eller är det någon annan agenda? Löser vi uppgifter eller löser vi vad kunden vill ha? Jag skulle säga att det är kunden som är det viktigaste. Jag tror inte att det är någon annan som är emot där, eller? Nej? Bra. Så här, vi har ju några butiker. Det här är en fantastisk möjlighet. 250 fysiska butiker har vi i Norden. De här använder vi. Vi är helt ansvariga för kundresan och kundupplevelsen, 100%. Vi släpper inte till lika. Det är klart att vi gör det i vissa fall, men här har vi kontroll. Det är en fantastisk möjlighet att få använda våra butiker. Där har vi våra make-up-artister, vi har hudvårdsterapeuter. När kunderna kommer in och hämtar sina paket, vi kan ge dem rådgivning. Det är perfekt. Gör ICA-handlaren det? Nej, jag tror inte det. Gör pizzabagaren eller kiosken där vi hämtar ut paketen. Nej, jag vet inte. Då kanske jag får ett mjöligt paket med mig. Det vill jag inte ha. Jag vill ha en trevlig kickspåse, en svart kickspåse. Och så får jag min upplevelse hela vägen hem. Det tycker jag är trevligt. Det är absolut en av våra styrkor. Och det tycker jag. Alla retailers som sitter där inne och har butiker tar chansen. Äg kundresan och kundupplevelsen hela vägen. Vi har ju alltså det här. Jag tycker det är en ganska skön bild. Fortfarande idag så pratar vi kanaler. Varför gör vi det? Varför är det så många som pratar om kanaler? Det är väl en och samma kund. Oavsett om vi är i vårt fysiska magasin eller om det är ett nyhetsbrev, det är Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat. Överallt. Kunden är överallt, men det är samma kund. Det är ingen skillnad. Det är inte flera kunder. Det är inte en kund på Facebook-kanalen. En kund på Snapchat. Det är samma kund. Jag skulle säga så här. Köpbeslutet idag. Vart fattas det? Är det i en av kanalerna? Eller är det alla kanaler? Eller är det två? Eller fem? Det vet vi ju inte. Eller? Annelie, vart fattar du dina köpbeslut? Hemma. Okej. Är det någon speciell media du använder? Din pojkvän, okej. Okay. Det är ett medium. Men det är någon som påverkar. Det är någon som påverkar. Det kan vara en rating som någon har skrivit någonstans. Kan det vara så att du fattar om i en fysisk butik? Ja, ibland. Kan vara. Vart fattar du dina köpbeslut? På Instagram. Alltid. Alltid, en del av dem. Ja, precis. Det är en del. Sara? Snapchat, ja, det är klart du får. Det är klart du får. Jag vet att du är ganska aktiv överlag. Men är det alltid Snapchat? Nej. Det är det som är grejen. Det är ju inte alltid en och samma kanal. Det är flera kanaler. Vi behöver prioritera. Jag tycker att du också ska få chansen. Bilkön? Sitter du med mobilen i bilen? Aj, inte bra. Nej, men det är det som är grejen. Det är på olika ställen. Vi vet ju inte. Och det påverkar ju. Oavsett om det är på en eller flera, eller det spelar ingen roll. Vi måste vara där kunden är. Och det är samarbetet. Och det är det som... Oj, gud, vad fränt. Stefan, jag har tryckt på något. Men... Ja, varsågod. Varje gång testar jag den här. Varje gång jag ska få se den. Varje gång... Ja, eller hur är jag duktig? Ja. Nej, jag vill byta. Ja. Jag byter. Bra, tack. Tycker jag ska ta den här? Tack. Bra som är teknik liksom. Jag säger inte vad jag har för bakgrund. IT, nej. Vi pratade om kunden. Om vi går vidare. Vad är det som är viktigt? Är det att vi inte fattar beslut eller att vi fattar beslut? Det är att vi fattar och att vi vågar fatta beslut. Jag skulle säga så här, att våga fatta beslut, att göra det och ta små steg, behöver inte vara stora steg, behöver inte vara de här stora investeringarna vi ska göra hela tiden. Det handlar om att våga.
Om vi fattar små beslut, det är alltså små kostnader, det är små risker, det är mycket bättre, det är mycket lättare. Det är den sortens beslut som vi fattar som vi kallar kanske typ 2. Om vi pratar om typ 1, då är det stora beslut. Där är det ledningsgrupper, det är sånt som vi traditionellt är duktiga inom retail, vi öppnar nya butiker. Vi har, alltså det är de här som är svåra att rulla tillbaka. Det är typ 1-besluten. De ska ju fattas lite högre upp. Tar vi typ 2, de ska ju fattas nära verksamheten. Små beslut, små chansningar, och det är de som har koll. Vi måste lita på våra medarbetare. Och de är duktiga. Och det är upp till oss att coacha dem så att de vågar. Vi måste ha den typen av ledarskap och det är den typen av kultur vi ska skapa. Jag tror att det är absolut en framgång. Man måste våga, ta små steg, testa, mäta, utvärdera. Och när vi gjort det, då gör vi det en gång till. Och så experimenterar vi lite. Och sen testar vi och mäter och utvärderar igen. Och sen så har vi ett bra resultat. Och sen håller vi på sådär. Och så fortsätter vi. Så typ 2-besluten är det jag vill att ni ska ta med er. Det är en viktig framgångsfaktor för att lyckas. Det är att våga. Oj, vilken härlig kundupplevelse. Om vi hittar en bra kombination mellan det digitala och det fysiska, då tror jag inte att vi hamnar där. Men risken om vi inte gör det är ju att vi hamnar där. Och det vill ju ingen av oss. Vi vill ju ha en fantastisk kundupplevelse där det digitala och det fysiska möts och där det inte är någon skillnad. Där kunden inte märker någon skillnad, utan kunden väljer. Jag tror att det är de som kommer vinna. De kommer inte hamna här. De som lyckas kombinera de här 2 och väva ihop det sömlöst, de är vinnare. Det är ju ett förändrat köpbeteende idag. Det kommer vi säkert att höra fler som pratar om. Jag tror att de som kommer att överleva i det, det är de som möter kundens förväntningar. Och de som ser kunden och tar emot kunden och frågar vad vill kunden ha. Och där är de som kommer att vinna. Lyssna på era kunder. En modern kundupplevelse som vi kommer att göra här i Göteborg är att vi öppnar en flagship. Så den kan ni gå och spana in i november kommer vi öppna. Nordstan, november, öppnar vi en flagship. Varmt välkomna dit. Tack för mig. Vill du ha den här? Tack.